Alltså Johan, jag vet inte riktigt vad som har hänt. Men jag känner mig lite svullen. Det bara växer och växer, som jag svalt en basketboll liksom. Och jag känner att det blir tungt nu och jag behöver kanske ett halvår paus. Jag tror att det är så att du är gravid. Och då behöver vi dig. Ja, just du som ska ta över Elins roll under den här perioden. Är du riktigt vass, ja då kommer det finnas möjlighet att jobba vidare sen också. Det som vi söker, det är en person som har tre attribut. Du är i början av din karriär och samtidigt, nummer två, så är det så att du är riktigt passionerad för sälj. Du kanske har jobbat 1, 2, 3 år och vet att det här vill jag utveckla som en riktigt grym skill. Den tredje grejen, det är att du har mycket energi, är en peppad person. Vi har ett ordspråk, amatörer, surpuppor, slöfockar, undanmedels. Du ska passa in där. Och vill du säga någonting mer? Ja, men du kommer jobba med prospektering och som du märkte i början så är Johan en väldigt duktig doktor och vi jobbar mycket med doktorsmetaforen och det är något som kommer utveckla dig i din säljroll extremt mycket. Så jag bara sök jobbet, jag ser fram emot att träffa dig när jag är tillbaka. Var ska man söka någonstans? Karriär.nextstate.se. Ja, så, och där kommer det också finnas möjlighet att få mer information om den här rollen. Så om du inte redan har klickat in dig där, gör det direkt. Det går snabbt.